Vi är i Gölingstorp. Det är nu Sveriges centrum för fönsterhantverk och för den utbildning som förr drevs av Hans och Sonja Albeck i Ystad. Det är andra och tredje generationen Albeck som har tagit över och Hans och Sonja kan lugnt luta sig tillbaka för deras idéer lever vidare. För oss är det ju fantastiskt det är skojigt och roligt. Ja. Och vi kan liksom med flaggan i topp övergå till annan verksamhet. dra oss tillbaka. Att vi gjorde någonting som var viktigt, inte bara för oss själva. För oss handlade det om att överleva. I och med att dokumentationen finns också så är vi väldigt trygga med att det vi håller på med, det fungerar faktiskt. Det fungerar alldeles utmärkt. Men vi har ju också testat. Det är klart man måste ju testa och se och sen backa eller justera eller så. Men alltså, man måste ju hela tiden utvecklas på ett sätt. Ja. Men även förstå skillnader mellan det gamla som vi kanske hellre gör och det som är nytt som kanske funkar bra på vissa ställen men kanske inte överallt. Och där är det ju viktigt med dokumentationen. Er dokumentation och vår dokumentation. Vi kan ju bara gå tillbaka och bläddra och säga oj, det gjorde vi 1982. Och hur ser det ut idag? Och nu kan ni gå till era projekt och hur fantastiskt att vi kan inspirera unga. Ung och ännu yngre. Ja. Behovet av vår byggnadsvård och underhåll är ju så gigantiskt så att vi kommer aldrig till att kunna mätta behovet. Och därför så uppstår det aldrig några konkurrenssituationer som många är så rädda för. Det är bara till att stå på och jobba. På 70-talet blev Hans och Sonja sjuka av lösningsmedel i de färger som användes då. Och för att överleva skapade de sin egen linoljefärg utan lösningsmedel. Och den kom att användas till att måla om Versailles alla fönster och på många ställen i Europa. Men nu har också Kanada och USA upptäckt fördelarna. Det är spännande och de yngre generationerna är minst lika uppfinningsrika som sina föregångare. Min bästefar var ju möbelsnickare, så jag gick ju möbelsnickare först. Så jag en liten annons i en tidning som jag hade från Sverige. Jag var ju i Norge då. Och jag tänkte att den kursen vill jag gå med renovering av fönster. Det passar mig, tror jag. Och blev helt fascinerad av fönster alltså efter den kursen. Det var det Hans och Sonja som hade då. Så det ångrar jag inte. Och där träffade jag min man. Nu är den törr och fin. Så jag målade igår. Jag tänkte jag skulle skära och tvätta detta. För vi har ju målat långt in på glaset. Så då skär man insidan först. Våran sons kompis Tim, han letade hus och så såg han detta. Så vi åkte hit och tittade och då sa vi det här ska vi ha. Det var ingen diskussion, varken Fan eller Max eller jag tyckte det var fel. Det var bara rätt. Så. Och tar andra sidan. Och då må jag hitta vart det är på andra sidan. Så blir det helt perfekt. Laggården här är ju 1000 kvadratmeter. Så det är väldigt stort, men för oss var det perfekt för då får vi en snickeri, måleri, glasmästeri och kurslokal. Och lager hela vägen uppe. Så vi kunde inte fått det bättre. Det är helt perfekt för oss. Måste man gå över för du klarar aldrig att få allt bort som man skär. Så det är väldigt viktigt att få det rent mot kanten och försiktigt. Du ser här. Så. Ett som jag tar grovt bara. Och en som jag tar färdig.
Och då måste man vara försiktig med kittfalsen, för kittfalsen är ju varm, eller det är den inte för den är mjuk. Väldigt mjuk i nästan ett halvår till. Gör exakt likt på bägge sidor. Och det som de flesta gör fel är att de torkar allt för sakta. Och då blir det dragigt. Var raska och medan det är vått. Då får du helt fint. Det blir liksom... För många år sedan så mötte jag ju de här problemen med måla små kanter och få det snyggt och få det fort och få det att hålla länge. Och då kom så småningom den här tekniken fram att få lov att måla ut på glaset och skära in kanterna som vi kallar det för på in- och utsidan. Och det har sedan följt oss genom alla år, och när vi gör utvärderingar på våra gamla projekt så ser vi att det här har blivit en succé på många vis. Och då är det ju väldigt skojigt att se att det fortsätter. Ja. Så att ni accepterar de här tosigheterna att få måla ut på glaset och förstår vikten och nyttan av detta. Ja, jag var ju nere och lärde mig utav dig bland annat nere i Skåne för det är över 35 år sedan. Ja. Och vi har fortsatt att måla på samma sätt Ja. och nått samma resultat. Det blir väldigt bra och framförallt att det blir hållbart, och så är det roligt. Vi blir färdiga någon gång. Det är inte här vi vill lägga timmar på att försöka måla raka kanter som ändå inte blir raka. Det går mycket fortare och jag tycker det är roligare att måla fler bågar än att måla länge på samma båge. Men det här förutsätter också att glaskanten är ren. Ja. Ja, Ja. det är en nyckel till alltihop. Ja. En gång var det så självklart så det nedtecknades inte en gång. Nej. Och där är vi inte idag. Hör ni nu att nu raspar det i penseln? Ja, Det här ljudet, det vill vi inte ha. Nej. Då är det för lite färg. Nu är det tyst och fint igen. Sen om du nu målar här och sen så säger jag nu fattas det lite grann här, så ska jag doppa en gång till eller? Nej, det behöver jag inte, för de här penslarna de har mycket färg in i sig. Så jag kan skava fram, så har jag lite magasin med färg här så slipper jag det där sista doppet. Så. Och så drar vi hela vägen. Det betyder att doppet måste byggas bort så mycket som möjligt. Ja. Färgen sprider ju när jag trycker till den här nu. Ju mer jag trycker desto bättre sprider jag färgen, så kan jag reglera om jag har mycket färg på ett ställe. Och trycka till lite extra när jag känner att här är det lite tjockt lager. Så ska jag effektivisera målningen nu, så målar jag alla de liggande Ja. först. Och så kan jag måla sidorna och så kan jag dra en gång där och så är det färdigt. Annars så får jag gå ett varv extra och dra runt för att göra det snyggt i kanterna. Okej. Så kan man tänka och rationalisera lite för sig själv. Det är det vi kallar för systemmålning. Ja, just det. Men om man inte har målat så himla mycket och är proffs så kanske man behöver bara få på färgen. Ja. Och sen på något sätt. Ja. Och sen stryka ut det på något sätt. Ja, Och så försöka hitta något system utifrån sig själv. det tycker jag låter som en bra idé, för det blir för mycket att tänka på. Om Att man ska göra tänka allting det. i viss ordning. Ja, Nej, men det känns ju väldigt viktigt att alltså suga in den här kunskapen och försöka och samla den här stora banken och även skapa egna erfarenheter. Och spännande. Och även försöka då förmedla det vidare sen, liksom så gott man kan. Vi börjar ju med redan 84-85 nästan med kursverksamhet ju. Och de som kom då, det var ju gamla farbröder. Mycket myndighetsfolk och sånt som var intresserade av vad vi höll på med för skumt. Men också en och annan tant. Nu tycker jag det känns som att det är liksom fler och fler kvinnor som förstår att detta är ju faktiskt ett hantverk
hantverk som Vi jag är ju kan alla jobba med. 4 på kursen. Så. Jobba med profession. Och då är det ju, eftersom det är många yngre och speciellt tjejer, de tycker det är väldigt bra att vi är olika generationer och både tjejer och killar. För tjejerna kanske frågar mig i första hand för att det känns inte så läskigt att fråga en så kallad dum fråga som de tycker. Att byta bits i en skruvdragare eller någonting sånt som man borde kunna. Men man kanske inte kan. Nej. Du kanske man inte vågar fråga någon som är äldre och kanske man. Nej. Utan då vill de hellre fråga en yngre tjej det. Så tröskeln inte blir så himla hög. Och det är bra. Så är det väl lite så att en äldre man går inte gärna och frågar Fanny heller. Nej. Nej, det är stötande. Ja. Det kan det vara kan lite fråga en ung- pinsamt att fråga en ung flicka. Ja. Precis. Så man märker det här som har legat och släpat efter med oss i många herrans år. Att det försvinner, det att försvinner det inte. fortfarande. Det är inte så att de äldre männen inte frågar mig för att jag inte kan. Det är inte därför. Nej. Utan det är mer för att de tycker det är lite läskigt att de inte kan den frågan. Ja. Och jag kan, som Ja. är ung tjej. Ja. Kan vara lite svårare mot botten. Det brukar vara mer rost. Kan nog sitta bättre. Eller så är gängerna bortrostade. Ibland kommer det in fönster som behöver särskild omvårdnad. Då kan Max slipa bort de lager som är förstörda. Och sen ser man till att bågen blir ordentligt impregnerad med linolja så att träet väcks till liv igen. Här har vi ju rå och kokt linolja. Vi kan välja i princip vad vi vill ha för någonting när vi impregnerar. Har man rå hemma så tar man det. Har man kokt hemma så tar man det. Man får inte ha oljan som en ursäkt för att inte bli av. Då är det bättre att ta det man har. Inträngningsmässigt i trät så har det ingen betydelse överhuvudtaget vilken olja vi väljer. Här har vi lite... Nu väljer vi rå linolja. Ren, fin, rå, kallpressad linolja. Det här har man ju sagt inom byggnadsvård och så att man ska ha halvolja. Man ska blanda ut med lösningsmedel för att få inträngning och så. Det glömmer vi helt och hållet. Så länge det suger in i trät så kan jag mata på här bara med flödigt lager. Vi kör på i kittfalsen och på alla ytor, alla trärena ytor. Det här bottenstycket här nu, det var det som var helt grått förut och väldigt väderbitet och åtgånget. Efter lite slipning så vi blir av med den döda veden om man säger så har vi kommit fram till det här friska brunröda materialet. Men det behöver olja. Vi behöver impregnera det och hjälpa det tillbaka till livet igen. Och då, oljan kan man också se då som ett väldigt viktigt steg för vidare behandling. Men det ser ju väldigt flott ut nu med kittlampan. Har man den så kan man ju naturligtvis använda den så fint. Men för de som inte har den, det går ju bra att göra detta jobbet med varm luft eller till och med en hårfön och till och med ett strykjärn. Ja. Men det viktiga är ju att oljan är bunden i träet. Ja. Så man inte blir förskräckt över att man måste tvunget ha fina verktyg. Men det är bra. Men det är fascinerande att se hur ett fönster med kvisten där har klarat sig. Man hade ju 100 år. Ja. Och då visste man vad man hade för virke. Ja. Det är ju fantastiskt att se. Riktigt, riktigt fint att se. Där är också en stor kvist där. Ja, sån utseendemässigt, skönhetsmässigt så är det ju inget bra virke med de här kvistarna och växter och så. Men funktionen är optimal på det här. Hållbarheten har ju varit, det här vet vi ju redan. Ja.
Men nu får vi ju ett fantastiskt skydd att gå vidare med spärrskikt i kittfalsen och glasning och kittning och målning. Kul! Ja. Det här med underhåll är ju så viktigt. Att vi tittar runt våra hus och kollar, oj, där är en liten spricka där. Oj, vi gör ett underhåll kanske då och då. Och det var någon som sa, we have to make maintenance sexy again. Ja, dit ska vi. Dit ska vi. Ja. Maintenance sexy again, ja. Och då är det så enkelt ju. Ja. Så slipper vi att börja om från början hela tiden. Ja. För med stor andel kärnved med mycket kåda i. Och tack vare kådan så har ju inte trädet sugit något vatten. Och suger det inget vatten, ja då händer ingenting, får vi inga skador. Och har vi sen ett utskick med linoljefärg på, som också, eller linolja och linoljefärg som också motar bort fukt och regn, då har vi ju ett fantastiskt gott hållbart fönster. Ja. Jag lägger alltså en spärrgrund i kittfalsen som består av skällack. Skällacken den är helt fettsäker. Så här kommer vi inte att få något läckage in i träet ifrån kittet. Nu har vi ju oljat på med linolja, så nu ska ju inte träet ha ännu mer olja ifrån kittet, utan kittets olja ska behållas i kittet så länge det är möjligt. Så det är elastiskt och följsamt, så det kan äta upp rörelser då som blir mellan glas och trä. Den har stått länge. Och luften som har funnits kvar under locket, det skapar ju det här skinnet. Och det är tjockt nog att skära loss i kanterna och ta upp. Ja, i min värld så är skinnet någonting positivt. Ja. Därför att det är det bästa locket. Det är väldigt Även bra. om jag lägger ett lock på, du ser hur det ser ut på kanterna. Jag kommer aldrig till att få det locket till att bli tätt här. Nej. Och det blir luft och det blir skinn. Ja. Jag accepterar detta och lägger kanske locket löst på för att det inte ska komma damm och smuts i färgen. Just det. Men inte för att stoppa skinnet. Nej. För jag vill ha skinnet. Jag rör om färgen. Ser till att allt kommer med ifrån botten och ifrån sidorna. Och jag rör med en platt sticka, icke något runt. Skulle det sen finnas något lite kvar, jag hittar ytterligare en liten svans här. Och det kan finnas små partier. Och jag eftersträvar en fin finish. Då silar jag färgen. Och då använder jag en nylonstrumpa här, en damstrumpa. Som jag klipper i bitar. Här är det ju väl foten som i början. Men man kan ta stycken av benet. Och när det gäller stora, till exempel 3 liter som så passar ju byxbaken. Och då klipper jag av benen och knyter ihop det grenen. Så det blir tätt och sen så passar det här breda, starka gummibandet runt om. Men tillvägagångssättet när jag silar är detsamma oavsett storleken. Och nu ser jag att här kommer ju en massa små fnas med. När jag lyfter upp strumpan så rinner färgen sakta igenom. Och den rinner kanske inte riktigt självmant fullt ut. Och då skaver jag av så här och hjälper. Men det räcker inte alltid det heller, utan då viker jag runt så. Och sen snurrar jag runt och då ska skaftet på strumpan här vara så pass lång att jag kan använda den som press. Och så får jag med all färgen. Du kan spara den i årtionden. Så länge det är något flytande som går att röra upp så är den målningsbar. Man ska inte röra runt och röra om färgen med skinnet i. För det löser sig aldrig. Nej. Det bara går sönder i mindre och mindre bitar. Och då får jag en effekt som ser ut som det är miljoner flugvingar i färgen när jag målar. Inte bra. Det är inte bra. Nej. Så att skinnet ska bort. Men man kan göra då på lite olika sätt. Man kan sila färgen, man kan ta bort skinnet och ser jag sen att där inte är något mer kvar, då
kan jag doppa. I en liten burk så här med ett litet djup så kan jag röra runt färgen hela vägen ner i botten ända upp i ytan utan att det skvätter någonting. Ja. Jag måste kunna jobba i smått och jobba i stort. Ja. Och även om den kan se lite liten ut i en 3 liters hink så är den väldigt effektiv. Det behöver inte vara många storlekar. Nej. Det går ju att vispa snabbt. Kan Utan man att köra på skvätter. full fart på den. Det har inte varit så lätt att hitta penslar för linoljefärgsmålning. Vi har ju försökt att jobba med att komma till rätta till de bästa penslarna i säkert 35 år. Vi har letat varje gång vi är ute och reser eller vi är någonstans så försöker vi hitta en pensel som är det där är det bästa. Men det har inte funkat. Så till slut så hittade vi på ett ställe en pensel som var ungefär det som vi kunde tänka oss. Det var ett av de bättre vi har kommit fram till. Så det köpte vi så mycket vi hade plats för och så har vi målade vi med dem. Och sen började de ta slut. Och då var Fanny med ute och jobba hos en kund. Och jag är väldigt nyfiken av mig så att jag hittade några fina snitterier på väggarna och frågade då kunden vad är det för någonting, för jag tyckte det såg lite asiatiskt ut eller så. Och kunden började prata om det, att det kom ifrån Kina och att de hade jobbat där i 40 år med export till Sverige. Och vi hade ju några penslar som vi tyckte om. Och Jag tyckte ju den var lite fin också, den penseln vi hade, så då kom vi snacka om penslar. Ja, och vi ville ju börja och ta fram en ordentlig pensel som går att använda till linoljefärg med de egenskaperna vi vill ha. Och han tittade på penseln och så pensionär som han var hade han tid över. Så att han satt och klickade lite på datorn utifrån någonting som inte vi förstod. Och ringde tillbaka dagen efter och sa att nu har jag hittat vart man kan få tag i en penselfabrik som hjälper till för att ta fram speciella, unika penslar. Men det var ju inte bara att hitta en fabrik och köpa pensel. Utan vi fick ju börja önska oss och vi har provat naturborst, vi har provat blandborst, vi har provat syntetborst av alla möjliga olika sorter. Vi har provat olika längder, olika tjocklekar, hur mycket borst ska det vara i en pensel. Så vi försörjde nog DHL en period där så när de skickade express ifrån penselfabriken. Så ifrån andra sidan av världen så satt de på en verkstad och så fixade till lite penslar för oss och skickade upp och vi provmålade och vi var inte riktigt nöjda. Vi talade om att den här sprider inte tillräckligt. Vi behöver ha lite styvare borst så att vi får spänst i det så det sprider färgen. Nästa laddning kom upp med någon 1000 millimeter tjockare borst istället. Och vi provmålade och då var vi på pricken. Sen så gällde det ju att få till kitfalsarna i och med att vi målar fönster. Så då funkar det ju inte med en rak spets på penseln. Utan den måste ju komma ut i en liten spets så vi kommer helt in i hörnet. Det var inga problem tyckte de. Det fixar vi. Så kom det upp de här penslarna då med spetsen på. Och där träffade de rätt första gången. Det var precis lagom. Om vi tittar lite grann här så på en traditionell linoljefärgspensel så skiljer de sig lite grann här. Både i form och så, men framförallt så skiljer det sig i mängd borst. För klämmer jag här så är det stenhårt. Klämmer jag på en naturborstpensel här så kan jag trycka ihop den. Det är mycket, mycket mindre borst i den. Så borsten delar sig och lägger sig på varsin sida av hörnet så den närmsta delen runt hörnet där målar vi ingenting. När vi nu fyller upp penseln med borst istället och gör samma sak här så. Ser du, här ligger penseln. Eftersom jag är ju en av de som målar mest i våran firma. Så jag vill ju kunna måla så många som möjligt på en dag. Men det är också att den ska vara ergonomisk att måla med eftersom att jag kanske målar 6-8 timmar på en dag. Då kan inte jag ha kramp och hålla i något sånt här
som är ganska tunt. Det blir väldigt, väldigt jobbigt för fingrarna att klämma runt den här, eftersom att man ändå måste ju stryka ut och ta i lite grann. Och ska jag då hålla krampaktigt i en sån här tunn pensel, så blir det väldigt jobbigt för min hand och handled och underarm. Medan den här är ju mycket, mycket tjockare i handtaget och ligger bättre i handen. Plus har lite greppmönster. Men tanken är med dem att de ska väga precis lika mycket, så där man håller i penseln och man har doppat färgen så vi har färg på penselhuvudet, då ska de balansera perfekt, så bakändan på skaftet ska då väga upp framändan. Och det spelar ingen roll när man målar en fönsterbåge, men när du står den här i en dag och målar 8 timmar i rad, då har det betydelse att man ska orka med och må bra. Den är inte riktigt i närheten där. Hur vi än försöker. Det är små detaljer som man tycker kanske inte spelar så stor roll, men yrkesverksamt så spelar det väldigt stor roll. Just när om man kan ta 1 minut längre per båge gånger 3000 bågar. Gånger kanske 3-4 strykningar. Det blir enorma mängder minuter. Gånger 35 år. Ja, så har vi slösat bort ett halvt liv. Ja, jag klarar inte ens min räkna att räkna ut. Nej då. Sen har vi våra penslar är veganska också, eftersom att de har syntetborst gentemot många konkurrenter inom just linoljefärgsbranschen som är av svinborst i något slag. Så det brukar många tycka är väldigt viktigt också, speciellt i Sverige där man tänker mycket klimat och miljö på det sättet. Vi har ju haft kanske 200 personer på kurs hittills på 4 år. Inklusive coronaperioden. Men de vill ju sällan måla med någon annan pensel än våran efteråt. När de har fått testa under kurserna. Just för att den är så enkel att måla med. Det är svårt att misslyckas med målningen, skulle jag säga. Den hjälper ju målaren att måla med färgen. Oavsett om vilket fabrikat det är så. Men just den hjälper till. Vi har ju lite olika egenskaper på den. Den lilla tunna penseln här så, den är väl kanske mer för bättringsmålningar, reparera mindre skador. Skällack till exempel går väldigt fint till. Den är lite för liten för att stryka ut färg på ytor. Sen har vi våran egna favorit, det är 18 mm penseln. Den använder vi när vi målar fönster till absolut största delen. Det är en väldigt allround pensel så. Och har vi nästa storlek är det ju 25an. Den är förvånansvärt bra att sparmåla med, för den är mycket borst, tät borst, och så kan den ligga fint på spröjskanter eller profilkanter eller kittfallskanten. Så kan man dra och få raka fina linjer. Det är lite bakvänt mot vad man tänker. Man vill ofta ha den lilla penseln till sparmålning, men det är väldigt svårt att få raka linjer med den. Sen har vi den stora penseln. Den kan man tänka sig, den används faktiskt till fasadmålning. Då kan man tänka dig den här lilla penseln och måla fasad, men det blir ju ett himla jobb. Men det hänger ju på, linoljefärgen ska ju strykas ut och vi ska orka stryka ut den. Här ser vi, när vi trycker till den nu så blir den ungefär mellan 5 och 6 cm bred. Och det är ungefär vad vi orkar med att stryka ut med linoljefärg med få drag. Det är ju bättre att ha en pensel som gör nytta hela tiden än en med bredare pensel som vi inte orkar trycka till, som glider ovanför färgen. Det finns lite myter idag om att man ska måla så tunt med linoljefärg. Nu måste vi tänka på att skyddet ligger i skikttjocklekens totala tjocklek. Så ska vi måla här nu så försöker vi att måla så att vi får full täckning på en strykning. Det betyder att vi har tillräckligt tjockt lager för den strykningen. Sen kan vi måla 2 gånger till. Då har vi ett kanonfint skydd för utvändig målning. Rör vi hela botten och vi kommer ut efter kanterna. Och du ser att nu doppar jag så jag har rätt rejält med färg på penseln. Vi klickar ut det som vanligt på några ställen. Och så drar vi.
Jag vill se de borsten och skurningen gör jag när jag kommer in i hörnet här så vrider jag till lite grann och drar upp och så får jag även färg helt in i hörnen. Klickar vi på våra tjocka färgkladdar och sen ska vi kunna dra ut detta här. Man är ofta lite rädd att man målar så tjockt så att man får ett lite skrynkligt lager. Det ser ut som russin nästan, att man kan få som ett russinskinn. Då har man målat lite för tjockt. Och så tar vi hela långsidan så vi får penseln åt rätt håll. Nu kan du lägga märke till när jag börjar här och drar de här så börjar jag inte helt ner i hörnet. Där jag börjar en bit på mitten där och så drar jag uppåt. Och så börjar jag lite in på kanten här så. Och så lägger på penseln och så drar jag hela vägen neråt. Om jag skulle börja upp i hörnet här så kommer jag att skava av färg på toppen som lägger sig på toppen här uppe. Och det blir en stor kladd som ligger där så när jag ska sen bära och hantera bågarna så får jag röd färg precis överallt. Så vi drar uppåt där och så börjar vi en liten bit ner och så drar vi hela vägen neråt. Så slipper vi det. Vi målar andra sidan också. Då är det som vanligt, vi doppar så jag ordentligt med färg på penseln. Det ska låta lite grann när vi målar här så, men det ska ju inte raspa som vi drar torra borst emot trät. Men det får inte heller vara helt ljudlöst när vi målar för att då har vi för tjockt med färg. Då är det för mycket olja till penseln och då kommer vi att få problem med att färgen rinner iväg lite. Det blir ju ofta så nu när vi ska dra de här fina linjerna här så att jag kommer ut lite utanför och så drar jag av lite färg som lägger sig i en stor sjö där så. Har man en bra pensel då så kan jag stoppa dit penseln här så. Så. Och så suger jag upp det så är det borta. Detta kräver en pensel som har väldigt tät borst och har kluvna borst i toppen som gör att det kan suga upp som en svamp av kapillärkraften där så.